De fyra räknesätten är det nästa. Eh, och de, de är väldigt, väldigt grundläggande, men en tar för givet ibland. Till exempel addition, subtraktion, multiplikation och division. Man har hört det många gånger. Vilka termer som är förknippas däremot är lite problem för många elever. Så till exempel. Eh, du har två. Det är en term. Fyra, där är en term. Man har den där tecken. så heter man addition eller adderar man. Sen lika med. Den som är summan av den här, Det kommer till högerleddar. Så vi har term plus term eller två adderar med fyra så får vi en summa som är sex i den här gången. Eh, ibland använder man större, lägga till eh, fler, mer, såna ord använder man här. Då använder man addition hela tiden. Men då har man, så länge man har summan av två tal. då är det addition man pratar om. Och addition pratar man om att man går åt höger i den här linjen då, tallinjen. Däremot, det är fortfarande ett term. term och term. Det är fortfarande term och term i subtraktion. Men den här gången, svaret eller den som kommer är differenssättaren. Vardaglig så använder man skillnaden. Så differensen mellan två tal ser man så använder man subtraktion. Eller skillnaden mellan två tal. Eller eh, fyra mindre än sex. Det är sådana ord som ni kommer att förknippa är mindre. Eh, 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 färre, inte flera, färre såna. Att sjunka till exempel också temperaturen sjunker så då får man om, om subtraktion. Och det kan man titta att från sexan då eh, minus fyra betyder att, eller subtra med fyra betyder att ni går åt vänster istället. I den här då. Eller som andra säger, man ska gå och köpa så betalar man så blir man mindre pengar. Så får man lite mindre pengar då. Och här har vi också multiplikation. Multiplikation har man faktorer, alltså två och fyra heter faktorer och deras svar, eller deras... Om man multiplicerar två faktorer så får man en produkt, heter den. Produkt, hela tiden. Så två gånger fyra, de är faktorer, jag lägger med åtta. Så alla tal som du, du kan tänka dig, de är, de är produkten av två eller mer faktorer. Eh, division däremot, division däremot är att vi använder i Sverige den här då att vi har en bråksträck där eller divisionsträck där och den uppe heter täljaren och där jag brukar säga täljaren på taket och nämna den där nere så att jag kommer ihåg det. Och när man har använt division eller när man har dividerat så får man en kvot och det här är många elever som har problem med division. Och så här ska man tänka då. Eh, till exempel du har 8 kronor. och du har fyra, du ska köpa fyra, en, en sak som kostar 4 kronor. Hur många stycken kan jag få köpa? Då är det fyra. Eller jag har eh, jag har eh, åtta kulor i har delat sig fyra högar. Eller, fyra kulor kan tas två gånger från åtta kulor. Det, det finns olika sätt. Men det är jättebra att tänka är att ni måste förknippa den i verkligheten. så till exempel jag har Tio kronor, jag ska dela upp till fem kronor i varje. Så jag har två, fem kronor då man säger så. Eller jag vill dela upp den i två kronor så har jag fem stycken två kronor. Det är olika sätt man kan, man kan tänka, men man måste tänka på lite verklighet där.